Välkommen till 5 minuter affärssystem. I detta avsnitt så ger vi en kort presentation av affärssystemet iScala. Epicor är ett bolag som grundades i USA 1972. Länge var leverantören fokuserad på att erbjuda affärssystem enbart för den amerikanska marknaden. År 2003 förvärvades den tidigare svenska leverantören Scala med syfte att skapa en organisation med nästintill global täckning. Vid denna tidpunkt så fanns den svenska produkten Scala spridd i ett hundratal länder samtidigt som Scala hade en svag närvaro på den amerikanska marknaden. Ambitionen från Epicor var att förvärva Scala och nyttja dess globala täckning för att göra produkten Epicor till en global produkt. Men att samtidigt också fasa ut Scala från marknaden. Epicor gav 2010 marknaden besked om att Scala skulle läggas ned. Detta besked har dock ändrats och sedan år tillbaka så investerar återigen Epicor i produkten. Produkten har dock namnändrats till iScala. Företaget har idag cirka 3900 anställda, varav cirka 20 är anställda i Sverige. Företaget saknar dock fysisk representation i de övriga nordiska länderna. Epicor har historiskt arbetat med försäljning och implementering såväl i egen regi som via partnerkanalen. De senaste åren och specifikt på den nordiska marknaden arbetar företaget då huvudsakligen med försäljning och implementering i egen regi. Det finns dock några partners kvar som arbetar med både produkterna Epicor och iScala. Och det är Aya System, Datema och Need to Code. Den senaste versionen av systemet släpptes under 2019 och heter version 3. Som leveransmodell är produkten iScala historiskt utvecklad för en lokal installation. Det är dock idag möjligt att få leverans även i form av en privat molntjänst. Scala blev en internationell produkt redan under 1990-talet och hade då kunder i över 100 länder. Produkten har stöd för cirka 30 länder och produkten är översatt till 34 språk. Som målgrupp vänder sig iScala till mindre organisationer i spannet mellan cirka 10 upp till 100 användare. Produkten erbjuder stöd till flertal processer för mindre verksamhet och flertal kunder har fokus inom handel, tillverkning samt projektservice. Totalt har iScala cirka 4000 kunder, varav cirka 200 i Sverige. Även om Epicor numera återinvesterar i produkten så är nyförsäljningen fortfarande på en ganska låg nivå när det gäller iScala. Om vi ser till funktionalitet är iScala ett mindre affärssystem som dock har stöd till flertalet processer. Styrkan finns primärt inom order, tillverkning samt projektservice. Utvecklingsmässigt har dock systemet stått och stampat i många år då Epicor primärt har fokuserat på det större affärssystemet Epicor ERP. Som marknadsposition befinner sig iScala i den nedre delen av skalan i vår analys som primärt riktar sig mot medelstora och stora organisationer. Från att under 1980- och 90-talet har betraktats som ett affärssystem för medelstora organisationer har det istället idag en roll som spelar bland övriga mindre affärssystem. Huvudkonkurrenter i upphandlingar i Sverige är Microsoft Dynamics Business Central och Monitor samt Pyramid. Även Sage X3 och Jeeves kan uppfattas som konkurrenter vid upphandlingar hos medelstora organisationer och även Epicors andra affärssystem Epicor ERP. Lite kort sammanfattande fakta om företaget och systemet. Från att tidigare ha varit en internationell succé och en modern och spridd produkt under slutet av 1990-talet så har Scala förlorat sin marknadsroll och successivt uppvisat en krympande försäljning. Produkten har god och bred funktionalitet vilket räcker långt för mindre verksamhet. Samtidigt har iScala halkat efter rent tekniskt, även om Epicor återigen nu har börjat investera i produkten. Men samtidigt som Epicor investerar i produkten så visar det en låg nyförsäljning. Den nordiska organisationen hos Epicor är idag relativt begränsad när det gäller antalet medarbetare. Du har lyssnat till en kort presentation av affärssystemet iScala. Mer information om iScala och övriga affärssystem hittar du i vår marknadsanalys Affärssystem i Sverige. Analysen finns att beställa och ladda ner på vår hemsida. Tack för att du har lyssnat!